Hej, vi kommer från årskurs 7 vid Uppsala musikklasser. Och vi ska bli musikstjärnor och alltid ställa upp om våra fans. Alltså ni vill ha selfies med oss. Idag har vi fått i skoluppgift och lära oss mer om mediciner. Vår lärare säger att några av de bästa forskarna i världen finns här i Uppsala och vi ska ta reda på om det är sant. Hej och välkomna till Uppsala universitet, BMC och en hel dag på den farmaceutiska fakulteten. Så vad kul att ni ville hälsa på just oss. Och idag är det ju ni som bestämmer, så vad tycker ni vi ska titta på först? Jo, lärare har sagt att man behöver ny antibiotika för att bota sjuka. Uppfinner ni sådana här? Vilken bra fråga! Antibiotikaforskning är ju superviktigt och i min korridor finns faktiskt en hel grupp som arbetar med just det. Häng med så kollar vi in labbet. Vad forskar ni egentligen om på er fakultet? Ja, men vi forskar på allting som har med läkemedel att göra. Allt från hur man gör de små molekylerna till hur man använder läkemedel på bästa sätt. Och egentligen brukar vi prata om att vi går från idé till produkt och vi har hela spannet. Och det är någonting som gör den farmaceutiska fakulteten unik. Vi är de enda i Sverige som har just det här helhetsgreppet på läkemedelsutveckling och läkemedelsanvändning. Bra, men nu ska ni få gå in på antibiotikalabbet och där är det labbrockar som gäller. Oj, vilka häftiga grejer! Vad jobbar ni med? Jag jobbar med antibiotika. Ni vet att antibiotika är livsviktiga läkemedel som behövs för att bota infektioner. Tyvärr så har de antibiotika vi har idag rår inte riktigt på alla bakterier, så det behövs nya. I vår grupp här så har vi faktiskt hittat en molekyl som kanske kan bli någonting framöver. Är det bara ni som uppfinner nya antibiotika? Nej, det jobbar vi med i hela världen. Men det är faktiskt så att vi här också hjälper andra forskare i Europa att utveckla antibiotika. Det kostar mycket pengar och tar väldigt lång tid, så den hjälpen behövs. Det ska vi säga till vår lärare. Men jag har en släkting som har cancer. Jobbar ni någonting mot det? Inte hos oss här, men i nästa korridor där borta så jobbar man mycket med det. Vad spännande! Dit går vi. Ja, hej då hörni! Följ med! Hej då, tack! Vänta, jag vill ta en selfie med dem! That's a good idea! Ta en selfie med er. Absolut! Så vem är den kändaste personen som jobbar här då? Ja, känd och känd, svårt att säga. Vi har ju ingen direkt TikTok-kändis här, men när forskare gör nya upptäckter, då vill ju sprida det. Och då pratar vi ofta med tv och radio och försöker få ut vårt budskap. Och några som ni kanske har sett sedan tidigare tror jag vi har här inne, så vi kan gå in och besöka henne. Häng med! Här jobbar vi verkligen med att försöka uppfinna nya typer av läkemedel. Så kallade biologiska läkemedel. Har ni hört talas om det? Ja, lite. Ja. Men ni vet allt om vacciner, eller hur? Ja. Det här, vet ni vad det är? Nej. Det föreställer en antikropp. Det är just de antikropparna som vi försöker skapa när vi försöker skapa ett skydd mot virus när vi vaccinerar personer. Men vi kan faktiskt också utveckla de här till att målsöka immunceller. Och på så sätt kan vi styra immuncellerna till att attackera och ta bort cancerceller. Och det är det vi jobbar med. Och då så i framtiden kan man bota cancer med en spruta? Ja, precis. Det är precis det vi tänker göra. Ja, vad häftigt. Så kan ni uppfinna en spruta mot alla sjukdomar i hela världen. Det är så äckligt att svälja stora äckliga tabletter. Ja, det är lite svårt. Det tycker mina barn också, att svälja just stora tabletter. Men det finns faktiskt en lösning och jag känner en forskargrupp här nere som jobbar just med det. Häng med så tittar vi på vad de gör. Wow, vilken cool apparat. Vad gör den för något? Den skriver ut tabletter och i framtiden kanske du har en sån här i ditt rum så behöver du inte gå till apoteket och hämta din medicin. Så den kan liksom göra piller som så här pillerprinter? Pillerprinter, vilket bra namn! Det är precis vad det är. Och just nu så skriver vi piller till barn på sjukhuset så att de lättare ska kunna ta sina mediciner. Så om jag är sjuk och skriver in att jag vill ha ett piller som ser ut som Justin Bieber och smakar jordgubbar, gör den bara det då? Nu hoppas ju jag att du inte ska bli sjuk. Men om du blir sjuk, då skulle jag kunna programmera den så att den skriver ut Justin Bieber med jordgubbssmak. Är det roligt att jobba som läkemedelsforskare?
Ja, de som pluggar här kan välja att jobba på många olika typer av jobb. En del forskar ju som du nämner, andra kanske väljer att jobba på apotek eller inom vården eller till och med på läkemedelsföretag eller utomlands. Och de allra flesta tycker det är jätteroligt. Men det funkar inte för mig, för jag ska bli doktor. Okej, grabbar. Vilken konstig arm. Vad håller den på med? Den här roboten den gör experiment åt oss och då kan våra forskare hålla på med andra saker. Vad coolt, men hur vet ni vad den ska göra? Vi programmerar den här roboten så vi bestämmer ju exakt vad den ska göra. Och det är också så att för varje experiment så lär vi oss mer saker. Så då behöver vi inte göra samma saker igen. Vad häftigt. Men vad gör ni just nu? Just nu så hjälper vi en grupp i ett annat universitet att utvärdera några andra av deras läkemedelskandidater. För vi måste hjälpas åt för att vi ska få fram bra läkemedel. Det här skulle jag lätt kunna arbeta med. Men kan man uppfinna mediciner och spela musik på samma gång? Häng med Anja så får ni se. Först vill vi ha en selfie med armen. Okej. Det är här vi som pluggar läkemedel hänger när vi inte pluggar. Vi gör ju egentligen här allt vi tycker är roligt. Men just för idag har vi förberett något speciellt för er. Så det är bara att hänga med. Det är det som låter här inne. Åh, chips! Chips! Thank you.